Klockan är 8:55 och idag har jag och Ellen bestämt, vi bestämde det igår, att vi ska åka till Cannes. Det ska bli jättekul att få komma till Cannes. Sen har vi också bestämt att vi ska ta en färja över till en ö som ligger så här precis mitt emot Cannes. Så det ska vi också göra i någon som jag aldrig har varit på, så det ska bli väldigt kul att få se den. Jag har bokat tåg, så tåget går om en timme. Så vi ska gå till stationen om ett litet tag. Vi har på oss bikini så att vi kan bada, för att det ska vara 28 grader stor igång i kan. Så det kommer vara jättemot. Så vi har bikini så vi kan bada och handduk och allting. Så ja, det här ska bli kul. Nu får ni hänga med då till Cannes. Nu sitter vi på tåget på väg till Cannes. Klockan är 10 och snart så kommer vi till Cannes. Och jag tror vi ska köpa någonting att dricka och sen ska vi direkt ta oss till färjan som tar oss till ön. Nu sitter vi på Starbucks och jag tog en karamell frappuccino som jag alltid gör. Och Ellen tog någon choco chip, tror jag heter. Vi ska söka ner oss och sen ska vi nog gå till båten, eller färjan, eller vad det är, till ön. You don't even know me like that. Are you past my time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night, throwing drinks back. I admit it's working. You're working. Don't care, you're crazy, it's perfect. Shaky and I'm slurring, 'cause I'm nervous. It's you. När vi kom till Cannes så tog vi den där drycken på Starbucks och sen så gick vi direkt till färjan. Vi tog en färja som gick 11 och vi var jättenära på att missa den. Men i och med att den inte gick 11:00 så hann vi med den. Och för att vi hade köpt biljetter i telefonen sen innan. Så tog vi då en färja till ön Île Saint-Marguerite. Ja, något sånt. Vi har jättesvårt för att uttala en ön. Det är en ö som ligger precis utanför Cannes. 15 minuter tog det med färjan. Jättefin ö. När vi kom till ön direkt så bara solade vi och badade. För att vi var så varma. Och efter det så gick vi och åt. Och sen när vi hade ätit så var ändå klockan 2 var klockan. Och vi var jättevarma och trötta. Alltså i och med att det är varme så orkar man inte riktigt göra någonting. Så att direkt när vi hade ätit så sprang vi till färjan. I handen precis. Den gick en kvart för sent då. Så att vi hann med den. Och så vi hann inte se någonting på den. Alltså vi hann liksom bara se det lilla som var där färjan gick. Och där vi sen
badade och sen där vi åt var typ precis där färjan gick. Så vi fick liksom bara se en jätteliten del av denna stora ön. Planen för ikväll är att vi ska ut och äta i Hornopan igen. Med en annan familj som är här och mamma och pappa. Så ikväll blir det... Ska vi vara mamma och pappa och en annan familj. Och vi tänkte först att vi skulle ta drinkarna. Ta drinkar på Pam Pam. Och sen ska vi äta på en restaurang vid stranden. Men i alla fall, klockan är 10:11 och jag ska nu gå till stranden. Jag har varit ett liggunderlag här. Ellen har ett möte på skolan. Hon ska börja nu på till hösten. Så att hon kunde inte gå till stranden och sen så inte hon gå till gymmet. Så att jag går själv till stranden med min Love on Tour väska, Harry Styles merch. Så jag ska gå till stranden nu själv. Så ska jag gå dit, vara där tills jag blir hungrig och sen gå hem. Äta och sen så förhoppningsvis då följer Ellen med mig tillbaka till stranden. Men vi får se om hon har kommit tillbaka då eller om hon fortfarande är på gymmet. Så vi får se. Det beror ju på hur länge jag är på stranden nu och hur länge hon är på gymmet och sådär. Men nu ska jag i alla fall gå till stranden. Nu på morgonen har vi ju bara ätit och sen varit på marknaden som ni fick se. Hey you. I saw you from the distance. Hey, you. Can we talk? Hey, you. I think you're my subsistence. Hey, you. Or am I wrong? Idag är det 9 maj och det är eftermiddag nu. Klockan är 17:54 och vi åker jätte tråkigt, men vi åker imorgon. Så jag ska ta och packa min väska som är helt tom. I rummet så finns det, i sovrummet finns det ingen plats att ens lägga en resväska. Så jag har tagit ut allting till soffan nu här och ni ska se. Kaos. Med bara kläder. Allting ska ner i resväskan. Det får plats, men ändå mycket grejer. Så här har vi först mina två skor. Min, det jag shoppat. Min strandväska. Smink. Och här har vi alla kläder som ska i. Och sen ska jag säkert packa lite mer sen. Men ja, allt det ska jag ta i väskan nu. Så det får bli en timelapse nu när jag packar väskan. Hey you, I think you're my subsistence. Hey you, or am I wrong?
vi slutet på sista Frankrike-videon. Jag hoppas verkligen att du har tyckt om dessa två videos från Frankrike. Om du har missat förra Frankrike-videon så lägger jag den här uppe i i:et och länkar den i beskrivningen under videon. Om du tyckte om denna videon får du jättegärna gilla videon. Du får också jättegärna klicka på klockan så att du får notis nästa gång jag släpper en ny video. Och prenumerera på min kanal. Det hade varit väldigt roligt om du lägger en kommentar så kan jag läsa den och svara på kommentaren. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video.